Varför drar vi igång en ny YouTube-kanal? För att vi kan! Media, integration, krigsrapportering, världen utanför försvarsmakten. Islamism, hederskultur, alltså finns hur mycket som helst att ta av. Allt som är så kallade känsliga frågor. Ja. Och så måste vi ha en reporter. Vanligtvis anfaller IS på kvällen. De utnyttjar dåligt väder och mörker. Ingen som ber oss att vara lite lågmälda. Det har ingen lust att vara. Får man inget program så får man väl ta sig ett program.